Vi ska börja titta på trippelintegraler och jag tar Adams 1452 som första exempel då. Och här ska vi räkna ut funktionen x, y, z över en mängd b. Och b är en box som x ligger mellan 0 och 1 och y ligger mellan minus 2 och 0 och z ligger mellan 1 och 4. Så att man skulle kunna rita upp den här lådan då. Så vi har x här nu och y här borta. Så har vi att z är mellan 1 och 4. Och y mellan minus 2 och 0 och x mellan 0 och 1. Så det blir en box som kanske ser ut någonting sånt här då. Så det är helt enkelt en låda i tre dimensioner. Och det här är själva integrationsmängden. Sen är ju funktionen definierad i varje punkt i den här lådan. Och ger då grafen till den här funktionen x, y, z är en någon slags tredimensionell något tredimensionellt område i ett fyrdimensionellt rum, så att det kan inte jag rita upp. Så, men själva området, integrationsområdet kan man rita upp på det här sättet då. Och då blir integralen, och det här är det enklaste fallet av trippelintegralen, när vi har en sån här låda, då kan vi säga att x ska vara mellan 0 och 1, sa vi. Y minus 2 och 0 och z mellan 1 och 4. Och sen har vi där x, y, z. Och här har vi tänkt oss att vi integrerar med avsnittet på x först, sen med avsnittet på y och sist med avsnittet på z. Och då är det bara att sätta igång. Så om vi börjar med x-integralen då. Då står det ju x gånger yz, så att det blir ju då x kvadrat yz genom 2 som är integralen. Så sätter vi in gränserna 0 till 1, så är det yz kvar. Och här blir ju då, och sätter jag in det här så får jag ju yz genom 2. Det är dz. Så då har vi integrerat bort x. Då har vi y nästa. Då. Och då är det ju från z ska gå från 1 till 4. Och sen har vi yz här. Då. En halvan kan jag sätta utanför. Och då blir det ju y kvadrat genom 2 gånger z som är integralen från minus 2 till 0. Kvar står det dz. Och så ska vi se här. Då har vi ju 0. Den övre gränsen blir 0 och så drar vi bort den undre gränsen. Och där blir det då minus 2 i kvadrat z genom 2. Så då har vi kvar här blir det ju då minus 4 genom 2, det är 2, minus 2 z. Och den här 2an tar ut sig mot den här 2an där. Och då blir minustecknet blir kvar. Och då står det minus 1 till 4 z. Z.
Det blir ju Z2 genom 2 från 1 till 4. Och då får vi 16 halva minus en halv. Och då är det 16 halva minus en halv, blir det 15 halva. Och då står det, blir svaret då, minus 15 halva.